Mark Giordano har lämnat Calgary och nu har ingen spelat fler matcher för klubben än Västeråsprodukten Mikael Backlund. Den 32-årige VM-guldmedaljören har siktet inställt på 1000 matcher i NHL. Men innan han sätter punkt för karriären i Nordamerika lockar ett miljöombyte. Och än så länge så stänger han inte dörren för en comeback i svensk hockey. –13 år i Calgary. –Ja. –Det har hänt lite grann både på och utanför isen här under dina år i Kanada förstås. Är det här mer hemma för dig nu än Sverige? –Svår fråga. Men vi brukar säga hemma åt båda hållen. Vi åker hem till Sverige och åker hem till Calgary. Sen var det väldigt länge så... Såklart han drog på den här nu. Nej, men Sverige är ändå Sverige. Alltså det går Västerås. Frida, min fru, också från Västerås. Så det är ändå... hemma och vi har byggt nytt hus där som vi ska bo i när vi flyttar hem sen, så det är fortfarande nummer ett. Giordano har ju lämnat och det innebär att det är du som har varit här längst nu. Hur skiljer sig det för dig då att vara den typen av spelare i omklädningsrummet och så jämfört med tidigare år? Det är speciellt att ha varit här längst, det är speciell känsla ändå att vara den som spelar längst. Nu har jag spelat flest matcher i NHL i laget, men nej, men jag trivs med det ansvaret och sen har jag inte ändrats omklädningsrummet så, men det är kul att man har fått en större roll under åren här och har varit i samma klubb så pass länge så det är en förening, så det är speciellt. Du blev mästare i Kelowna. Ja. Två silver i IVM. Kanske svider lite i och för sig, ja. Men det är ju ändå en merit. Du har silver, guld, brons med Tre Kronor. Hur mycket tänker man idag på Stanley Cup när du ändå har passerat 30 och kommer in i andra halvan? Jo, men det tänker jag för mycket. Definitivt mer än i början av karriären. Då var det mer man ville etablera sig i ligan och försöka hitta sin plats i Calgary och ta plats. Och liksom, för jo, var ett fiasko, men nu i år känns det som att vi ändå har ett lag för att kunna gå långt. Så jag hoppas verkligen vi kan göra det. Så, för det är största drömmen av allt att vinna Stanley Cup. Det vore så häftigt. Vi fick ju Coleman i somras och pratade med honom och han sa liksom, jag älskar att vinna igen, det är häftigt jag gjort. Mm. Så att, ja, det vore en dröm. Och sen måste jag se bilder, barn med få spelare som ja, tar bilder och videos med sina barn med kuppbucklan, det är häftigt. Var ute på isen och ja. Hela den grejen. Ja. Ja, det känns ju som att de bilderna är ju priceless. Ja. Jag fattar ju att det betyder mycket smäll för er, eller för dem som har fått vara med om det. Ja, men exakt. Ja, här är väl lekrummet och hockeyrummet. Ja, precis. Nu flyttar jag in så var det hockeyrum. Sen är det en sak. Hockey och vinrum. Vinkillen tar nu lite. Mm. Och mer leksaker fylls på. Vi har ju kört ändå tre karantäner här. Så att då blir det att jag har fyllt på med leksaker. Karantäner med barn. Man måste vara lite kreativ då. Jag har bott i hus i alla fall, kan man säga. Ja. Vi tar en titt vad du har på väggarna då. Ja. Du får... berätta lite för mig vad det här är. Ja, 100 NHL-mål i borta i Colorado. Det var ett backskott. Returen kom bra på klubban, perfekt. Bara upp ett mål, bara trycka dit den. Skönt, man behöver lite sådana. Ja. Tavla nummer två då? Första andra hattricket i NHL. Det var en häftig känsla. Sen här har vi 200 NHL-poängen. Ja, just det. Powerplay-mål. Är det tur det också? Mm. Kom ner. Ja. Sen har vi två nyligen uppsatta. Det är inte jag som satt upp, men det är min fru Frida som har varit duktig och satt upp allt här nere. Mm. Runt hörnet här har vi också 300 poäng. Bortom till Edmonton. Battle of Alberta. Ja. Snodde pucken. Sköt low blocker. Mm. Koskinen. Vad skönt. Avgöra matchen. Vi ledde med 4-2 blev 5-2 i tredje, så då stängde vi matchen. Så har vi 200 assist, powerplay, försökte skjuta men man kollar, pisen ser ut som att jag försöker passa med mening. Men den tog på en, eller syns knappt, den tog på en klubba. Så det var som Lucic fick upp ett mål och det ser riktigt snyggt ut, men jag försökte faktiskt skjuta men... Det är sånt som man aldrig ska erkänna. Nej men jag vet, men... Nej men det såg väldigt fint ut på tv. Tänkte fråga om den här första matchen du gjorde också, din debut. Alltså det var ju ett... en match 2008 va? 2009. Det var direkt efter JVM. Okay. Ja, det var fortfarande lite, de försökte förhandla lite Calgary
Vik och Kelowna försökte lösa min situation. Jag ville byta bort, eller kom bort från Vik. Jag hade kört fast lite, kände jag, och Vik ville inte släppa mig från Sverige. Och Kelowna hade ju draftat mig i VHL-draften, så jag ville till Kelowna och de försökte lösa det. Medan jag väntade på det så fick jag vara här i Calgary i några dagar, och helt plötsligt då hade de match. Och så blev Bertuzzi skadad på morgonvärmningen. Och då, istället för att behöva kalla upp någon från Farmalien, så var jag på plats. Så då fick jag spela min första match. Så det var jättehäftigt. Jag kunde inte förstå det när de frågade mig den morgonen. Så det var skönt. Sen var häftigt och kul. Och sen gick flyttlasset till Kelowna. Hur var matchen då liksom för dig? Ja, men väldigt nervöst. Jag minns att jag hade svårt att sova på dagen. Men det var superhäftigt. Och sköt i stolpen första bytet direkt efter en tek. Men jag minns att det bara var en rolig upplevelse. Liksom, något man drömt om hela livet. Häftigt. Kom så oväntat också. Så jag fick mig liksom såhär, häftigt, jag vill ha kvar. Såklart. Ja, jag vill spela mer. Men det visste jag såklart att det är bättre för mig att åka till Kelowna och spela mycket. För det var det som problemet gick, att jag inte hade riktigt det, och haft lite svårt att hitta min plats i laget. Och att jag behövde mycket speltid. Så jag förstod att jag skulle till Kelowna. Ja, nej, men häftigt. Det är från Köpenhamn VM-guldet 2018. Mm. Det var inte mina bästa upplevelser som ishockeyspelare. Få vinna VM-guld som kapten. Och i Köpenhamn var det speciellt. Det var mycket svenska fans där. Och det var nästan som hemma, hemma plan. Ja, men det är en fantastisk stad, Köpenhamn. Det var den finaste sommaren i Sverige på så länge. Så det var en fin vår. Och det var ett magiskt minne. Det var bröllopssommar också, så det får lite rysningar när jag pratar om det. Jag förstår. Det var häftigt. Ja, men hur ser du på landslagsspel just nu då? Och då tänker jag väl kanske inte på möjligtvis att spela VM och sånt, utan OS, World Cup, bästa mot bästa. För det är ju några år här nu när vi har blivit blåst på det. Ja. Vad känner du kring det då, med tanke på att man vet inte hur många chanser som kommer upp? Nej, men jag hoppas det blir World Cup här något år och man får chansen. Kanske var med. Och för jag, när jag var med senast World Cup, var det lite kort för mig, men jag blev skadad då. Men det var jättehäftigt att få spela, som du sa, bästa mot bästa. Var med och uppleva det. Och i Toronto också tyckte jag var häftigt. Det var bra uppstyrt allting. Och det var en häftig upplevelse. Och kom lite på banan skadad på slutet som reserv då. Men det var stort för mig att få med det bästa bästa. Sen OS hade det varit häftigt. Nu är det inte säkert att jag blev uttagen då, men där chansen fanns ju, och det hade varit häftigt. Men förhoppningsvis, vi har ju med i avtalet att vi ska vara med om 4 år, NHL-spelare, och jag hoppas att jag spelar NHL då fortfarande om 4 år och kanske då ändå har chansen att få med också. Det har ju börjat snackas lite om Lindholm och Selke ändå. Ja, det kan jag förstå. Mm. Hur skulle du säga att han står sig i den konkurrensen då? Barkov är ju förstås en som är uppe där och nosar också. Men det är ju kul att han får den uppmärksamheten. Ja, men det ska han ha, Elias. Han har spelat riktigt bra. Och han spelar ju med 2 extremt offensiva spelare. Så han får ju ett stort jobb i defensiven och samtidigt levererar han offensivt. Så att, och riktigt bra i boxplay med. Så jag tycker definitivt han borde vara topp 3. Kylington fick NHL debutera som dig en match, och sen tror jag att det var 3 år i AHL va, innan han tog sig in lite mer här. Ja. Men vad har du sett av honom då under de här åren fram tills idag, när han såklart har en helt fantastisk bra säsong? Ja, nej, man har mognat både på och utanför isen, tycker jag. Kom hit väldigt ung, jag tror han var 18 år när han kom ut till att spela AHL. Så att han är fortfarande samma Oliver, att han har en stark skridskåkare, bra spelsinne, bra om pucken. Men jag tycker att spelat utan pucken, det har utvecklats väldigt mycket, framförallt i år, tagit ett väldigt stort kliv. Det är inte många närkamper han förlorar ute på isen, och det är inte så att han är den största killen, men han är ju otroligt stark i kroppen och bra skridskåkare som gör att han vinner många dueller. Så att, jag tycker det är kul att han har lyckats. Om man tittar på Jakob Markströms intåg här då. Nu vill jag inte kasta era tidigare målvakter framför bussen såklart, men det känns ju som att det är ett step up. Det har inte varit jättemånga topp målvakter här sista åren. Hur har det varit att få in honom? Men det betyder väldigt mycket. Finnmark har en väldigt bra stabilitet för laget. Spelat. Han var ju grym i fjol med. Tyvärr var han skadad. Efter en grym start
Och sen fick han jobba tillbaka lite till sitt spel igen, men han levererade igen slutet av säsongen tyckte jag. Och i år har han varit hur bra som helst, så det tyder oerhört mycket för oss. Men alltså när du har gjort ditt kontrakt här, då har du spelat 15 år. Ja. Hur mycket lockar det att få avsluta karriären här och spela hela vägen ut? Ja, nej, men jag vill maxa min tid här och vi trivs bra i Calgary och i livet, så vi vill få se hur länge vi blir kvar här, men det vet man aldrig, och om det blir hela kontakt ut och i så fall vad som händer efter det får vi se, om vi blir något nytt eller inte, men oavsett så vill vi maxa tiden här, känner vi. Vi trivs så bra med livet här borta, så, men sen samtidigt så är lite, vi får se. Just nu känner jag att jag kanske kan avsluta i Vik också. Hemma i Västerås, eftersom vi ändå skulle flytta hem till Västerås. Så. Men det är lätt att stå och säga nu, det är liksom måste vara skadefri och det mentala måste göra suget. För det är ju lite annat såklart att spela hockey i svenskan än NHL. Förhoppningsvis går de upp till SHL innan dess. Mm. Men annars vore det ju såklart häftigt också att kanske försöka och spela upp Vik. Mm. Vi får se. Men är det Västerås? Eller helst av allt och naturligtvis vara kvar i Calgary, eller lockare att se något annat här borta i Nordamerika också? Ja, men vi har pratat om att vi vill i framtiden se något annat också innan vi är klara här borta. Vi sitter jättebra i Calgary och vår dröm vore att vinna Stanley Cup med Calgary. Men när kontakten går ut om jag blir 20, ja, men om jag är 2 kvar efter här då. Ja, om jag då blir, då finns det stor chans att vi provar någonting annat, om jag fortfarande är kvar i Calgary då. Att vi känner att det vore, man funderar ju alltid att röra spela någonstans. Så, det vore kul att prova på någonting annat bort i Nordamerika innan jag flyttar hem. Mm. Vad hade varit en drömfinal för dig? Vilka hade du helst velat mött? Ja, det är östra sidan. Då. Det är ju, jag tror det blir en rolig serie att möta ett lag som Florida. Liksom. De är ju... Det känns som de är liksom all in på offensiva sidan och vi är lite mer spelar tight och tror jag kan vara till någon håll i den serie. Det har varit kul att slå i Tampa också. De går för att vinna tredje gången och så kan man knäppa dem på näsan, så att, det är kul och skönt väder med och åka till Florida. Sen bästa resan kanske där var det, det är ganska långt dit då, men oh, det är sant. Det är väl oavsett vilka man möter just så. Nej, men det var kul att möta något av Florida-lagen. De är ju också bästa borta, så att, det var kul. Oavsett, bara, det var häftigt att ta sig dit.